Până de mult. Är det okej om du lagar maten så går jag in och duschar? Varför då? För att ja! Du ser så jävla förbannad ut. Ja. Varför då? Det är okej. Jag tänkte att två barn som ska duscha sen också. Det går ju inte. Vad gjorde du inte, William? Nej, det gjorde han inte igår. Nej, det är inga ungar.